Agnes, en dubbel på Solvalla. Stort grattis. Tack snälla. Vad kände du bakom drill nu då? Nej, man var jättefin. Jag hade jättemycket kvar. Så jag satt mest och höll i honom faktiskt. Ja, det var så? Ja, jag hade tusarna kvar också. Men jag sprang och slog i hjulen på upploppet. Så jag fick bara sitta och hålla i honom liksom, så att han inte trampade till. Liksom. Så det var ändå lite mer dramatik än vad man kunde tro? Ja, men han har ju sånt sjukt baksteg. Så det är väl därför han springer och slår i sådär. Men han gjorde väldigt bra. Stark. Vill du säga något mer om Monté-segen? Vi hann ju inte prata så länge där. Nej, men det känns som att Selfie tillbaka den var i våras då, så det är också jätteroligt. Vad kände du när du åkte in hit? Vi pratade om det i Solvalla, det skulle kanske kunna bli en dubbel och så blir det. Ja, nej, men hästarna var ju bra. Det var bara att det skulle lösa sig bra i loppet också. Så, men det gjorde det ändå någorlunda. Alltså. Det är super. Hur stort är det här för dig? Nej, men det är första gången jag tar en dubbel, så det är ju jättestort. Stort grattis. Tack snälla. Ska vi ta något ord med Svante också? Grattis Svante. Tack så mycket. Det var väl tränat. Ja, absolut. Men ja, Agnes gör det bra också, för det är ingen superlätt häst. Och det är kul också. Det är inte bara hästar. Vi har två bra lärlingar i stallet. Och de ligger väl delade detta nu i guldklockan, så det är skönt. Ja, jag menar det. Vad tänker du då kring prestationerna på hästarna ikväll? Nej, men det har varit bra prestationer på dem och ja, jag gnällde lite här tidigare i veckan på att det känns liksom som att hästarna är bra men de sista procenten saknas. Så att, det har varit fina placeringar och okej prestationer, men det är segrande man vill åt. Då är det härligt att få en sån här kväll. Verkligen. Stort grattis. Tack.